En härlig blomstrande buffé av våraccessoarer har växt upp här i studion i vårt kök faktiskt. Och bland annat så har jag spanat in en del smycken här. Örhängena som faktiskt är clips. Det verkar som det kommer en hel del clips. Emilia Deporet, ska jag säga, för våra nya tittare är här och tipsar lite grann den här morgonen. Framförallt när man har så pass tunga örhängen så kan det vara schysst att de här clips. Ja. Och här tog jag fram en väldigt exklusiv variant. Tofsar är ju absolut, det ser man på både halsstukar och sjalar och skor och allt sånt där. Så det här är helt rätt. Maria Montazami, hon är... Jag tänkte precis säga det. Hon är det hetaste man kan vara just nu, med andra ord. Och de här kommer från Oscar de Renta och är dyrgripar såklart. Ja. Och då finns det även lite budgetvarianter som är... Lite snygga, så grova clips kan man ju faktiskt prova. Verkligen, gör det. De här är från H&M. Och där är H&M, ja. I mockatofsar. Men kanske lite yngre och lite rockigare, men de där är ju väldigt eleganta tycker jag. Väldigt snygga. Och när man ändå pratar om smycken så är det ju faktiskt så att man ser trender som går igen i accessoarer och smycken. Eller accessoarer som jag fick lära mig att det heter idag, av språkvårdaren. Ja, just det. Accessoarer ska man säga. Accessoarer heter det faktiskt. Och då, det vet man ju, men det slarvar man ju lite grann med ibland. Man gör det. Jag tror jag håller de här på mig. Jag tycker det är väldigt snygg i dem. Glittra lite. Ja, alltså så flott. Så blommor är någonting jag tycker man ska satsa på även i accessoarerna. Här har vi ett fint halsband från Eva Attling med blommor på. Oj, vad snyggt. Väldigt snyggt. Och sen det fortsätter med stora halsband alltså? Ja, stora och små. Jag tycker det är fint att när det får ta plats lite grann. Och jag tycker just på sommaren kanske man bär över en t-shirt eller något lite mer avslappnat på dagen. Så kan man verkligen gå loss och liksom glittra och glänsa. Ett annat fint smycke från H&M. Jättefint, duktig. Och armband är någonting jag själv tycker jättemycket om. Det finns en svensk designer som heter Koi. Som är jättefina, såna här plexiglasarmband. Och de kan man bara lassa på i oändligt antal. Ja, de är ursnygga. Såna har jag också. Jag tycker det är så fint när det blir lite neondetalj. Ja, men det är jättefint. Och kanske framförallt, precis som du säger, att vi tycker om att bära lite mer diskreta färger. Då kan man ju maxa i accessoarerna. I accessoarerna, det är svårt att vända sig vid där. Det är väldigt svårt. Nej, men det är lite fint. Och speciellt när man är lite brun och varit ute på sommaren, då är det så snyggt med lite neonfärg. Ja, men de tycker jag är riktigt fina. Och sen så är det ju en svartvit trend som vi har pratat om tidigare. De här skorna är helt fantastiska tycker jag. De är ursnygga. Ja, från Givenchy. Lite mindre klack också. Ja, det fastnar jag lite grann på. Menar du att taxklacken är tillbaka? Men den kommer nästan i varje säsong. Och jag vet att det är men den många slår som... ju aldrig. Nej, jag vet. Men jag tror att designerna de tycker att den här är cool och att den sticker ut. Och det finns ju faktiskt väldigt många lite kanske äldre damer som är väldigt avancerade kan man säga med sina taxklackar. Så att man kan hålla fast vid dem, definitivt. Det är ju bekvämt om inte annat. Absolut. Det och det ser ju ganska ser bekvämt ut på skorna, förlåt. Ja. Om jag går händelserna i förväg. Precis. Och här har vi ju faktiskt ett par väldigt snygga. Det här är en svensk skodesigner som heter Reske. Och det är väldigt kul tycker jag när det görs svenska skor. Det görs inte så många bra svenska skor. De här tillverkas i Argentina och är så fina. De här och även de där med tofsarna som kommer tillbaka där igen. Och det här är lite bekvämare. Även om de här är höga så är de här bekväma att gå i för att de har en platåklapp. Precis. De är ganska tunga. Och hudfärget är återigen en ton som är väldigt fin. Och många designer visade hudfärg från topp till tå. Att man bar liksom en hel outfit plus accessoarer som matchades i hudfärget. Så det är fint. Och ljust är ju väldigt vackert tycker jag på sommaren. Ja. De här sandalerna, det är ganska mycket platta skor i den här säsongen. Mycket sandaler, mycket Birkenstock, exklusiva varianter som Celine har gjort med päls inuti och så vidare. Och här återigen så ser man ju då plasten som kommer tillbaka som också är en stort trend. Och de här är från Givenchy som jag tycker är... Hur snygga jättefina. Sen har du tagit med dig också... Det här var din favorit. Jag blev så ställd av den här Marlboro-väskan. Den är helt underbar. Ja, men, du är så fin, men det här är ju också en drömväska. Ja, det här är en drömväska. Ja, det här är ju, alltså, en sån här väska... Man behöver inte ha en annan väska för resten av sitt liv. Nej, men det känns ju lite så. Ja. Det där är ju en investering. Absolut. Men det här är många, många, många tusen lappar. Som du sa, nästan en hel månadslön för en Marlboro-väska eller en Celine-väska. Och då tycker jag ändå att kedjorna har bra alternativ. Den här tycker jag är häftig från H&M. Jättefin. Kanske lite galen med färger och så. Det fanns en annan liten diskretare variant. För det är antingen liksom stora väskor eller just små klatschar som gäller i vår. Det är ändå ganska fint material. De känns inte så plastiga. Nej, absolut inte. Faktiskt. Och grejen är att det är lite coolt när det blir lite metallplastigt nästan. Som den här klatschen från Back tycker jag är också himla häftig när man kanske bär någonting lite ljust eller svart om man bara vill ha en färg som verkligen sticker ut. Mm. Så man, hon är bra. Kan man bära den som påse också? Om den man vill här kan man ha som en sån här. Titta.
Fiffigt alltså. Det finns så många användningsområden. Ja, men det är det som jag tycker är lite härligt med den här Malberg-väskan också. Att man kan ta av den här klatschen. Ja, och så har det som en liten aftonväska. Precis, den har liksom en dubbel funktion. Sen och så är det mycket blått. Mycket blått i många, många olika nyanser. Allt ifrån lite turkosblått, de här fina i mocka från Malone & Blahnik som är fantastiskt. Manolo gör ju de absolut snyggaste pumpsen tycker jag. Och jag slår ett slag för spetsiga pumps. Jag tycker det är ursnyggt. Det fortsätter alltså? Absolut. Här är kanske lite mer för den vågade. Vita pumps vet jag att folk kanske kan vara lite så restriktiva. Det känns lite bröllop. Ja, precis. Eller 80-tal. Ja, men de här är, det här är ju den hetaste designen just nu som gör en ganska rockig kollektion. Så att då vita pumps till ett par svarta, gråa liksom, jeans, det är snyggt.